Ja! Ja! Jag vann! Jag tror jag. Ja! Ja! Erste! Nummer uno! Yes! Yes! Och... Pavel kom tvåa! Pavel kom tvåa! Yes! Ja! Det var jättetrevligt. Och... ja, på det hela taget så var det ganska ensamt. Jag stack i starten. Honda Horneten bara ylade för gasarhästarna. Han visade ju att det är andra grejer än de där sura insprutningshästarna. Aj, aj, aj. R6-orna liksom bara backa undan. Och sen så, ja, körde jag och vann. To sum it up. Och om en timme ska vi köra i elljus. Det är ganska kul. Elljus. Är ni? Tjoho. Ser ni? Vad mörkt det är. Om en timme så är det kolmörkt. Elljus. Coolt.